Västerviks IKs hemmamatcher i Hockeyettan presenteras av Västerviks kommun, Tjustbygdens sparbank, Decon Engineering, Länsförsäkringar Kalmar län. Efter matchen intervju, Västerviks IK Mörrums Gojs, en match som Västervik vinner med 4-2 efter periodsiffrorna 2-0, 2-2 och 0-0. Jag står här med Västerviks premiärmålskytt ikväll då, Tom Nordin. Kan du beskriva hur det känns att slå Mörrum hemma? Ja, det kändes bra. Nu har vi en chans att vinna serien på onsdag. Så att, det var väl det som var målsättningen med den här matchen egentligen. Tidig ledning, tack vare dig då, kan du beskriva målet? Ja, jag tror vi får en spelvändning från egen zon och vi kommer väl 4-2 tror jag. Och jag får en passning av Drugge som jag skjuter direkt på bara. Jag lyckades hitta in. Och som sa man, chans att vinna serien, liksom det är klart en målsättning att gå på det, men ändå så kändes det som att det var en match som spelades av och det var väldigt ineffektivt emellanåt. Hur kände ni det? Ja, efter 3-0 så tycker jag vi, ja, de tar ju över helt och hållet så gör 3-2 till och med. Det kändes som vi blir lite trötta och gör enkla misstag som vi inte brukar göra. Men sen gör ju Benga 4-2 då, och sen där släpper vi aldrig till något mer då, efter det tycker jag. Nej, för sen stängde ni ju matchen och hade ju flera lägen här i powerplay där det nästan var konstigt att det inte blev fler mål faktiskt, där det både studsade och hoppade. Hur ser du då på avslutningen på serien, de två tuffa bortamatcher? Ja, det blir ju seriefinal här mot Troja då. Och, ja, men det ska bli kul. Den som vinner den matchen vinner serien förmodligen. Så att, ja, det blir kul. De är ju ganska svårspelade tror jag nu. Det är väl fjärde matchen ikväll tror jag de spelar utan att släppa in något mål. Hur går tankarna inför det? Ja, de har väl släppt in några fler mot oss i alla fall tror jag. Så att, ja, men det känns som vi har bra koll på Troja. Vi har slagit dem på bortaplan förut också. Så att, ja, men det blir nog en tuff match. Skadefri och pigg i benen, eller hur känns det nu när 20 omgångar är spelare? Ja, men jag har känt mig ganska pigg. Jag känner att det sitter i lite sen Vimmerby-matchen fortfarande i benen. Varit lite trött i tredje där. Men annars har jag varit pigg tycker jag. Okej, tack för det och lycka till i avslutningen. Tack så mycket.